Jag heter Mariana och jag har drömt om att bli astronaut så länge jag kan minnas. Det är något speciellt med rymden. Den är oändlig. Och så är den farlig. Lyssna, en asteroid är på väg mot jorden i detta nu. Spännande, vad händer då? Jorden kommer utplånas innan jag hör rädda Lisa. Mariana, vad gör du? Det räcker nu. Vi måste ta sig ifrån. 3, 2, 1. Lemming, checklist. Du kanske kan ta hjälp av dina fripassagerare istället. Var? Vilka är ni? Vad gör ni här? Hur kom vi in här? Vi letar efter en cykel. En cykel? Alltså, det är en flygande dobus. Vad är det som händer? Ett svart hål som ni måste ta oss igenom. Vart är vi någonstans? Man kan säga att jag har flygit miljoner år fel. Lemmings mage tål inte de där hallonbåtarna. Jag hörde det där!